Eva Edwards heter jag och är enhetschef på Viva Arbetsmarknad. Och det är Umeå kommuns arbetsmarknadsenhet som jobbar med personer som idag inte är i arbete. Och det var ju som Birgitta sa, vi är ju i behov av otroligt mycket kompetens framöver. Och det är inte bara Umeå kommun, utan vi kommer, hela näringslivet kommer att konkurrera om alla människor som står utanför arbetsmarknaden idag. Och oavsett hur vi än gör så kommer inte vi heller att räcka till. Utan jag tror att vi måste också blicka ännu mer utanför Sveriges gränser för att också kunna säkra upp och behoven. Och sen tänka, precis som Birgitta var inne på, vi måste tänka tillsammans och vi måste tänka annorlunda. Och vi måste bli otroligt mycket mer kreativa. Och det är jätteroligt att ha fått vara med och lyssna här idag. För jag tänker, det är en bra koppling, tänker jag, det här med kollektivtrafik och arbete. För vi tänker också att ju fler som kommer i arbete, desto fler kommer att resa. Och behoven ökar om hur vi ska skapa tillgänglighet för att kunna ta sig till och från också arbetsplatser. Och det är ju en del som vi jobbar med, både ungdomar och vuxna, som idag kanske upplever att ja, men det blir en väldigt stor omställning. För hur ska jag ta mig till de olika arbetsplatserna och hur funkar det med resandet? Och att ibland kanske själva resandet blir ett hinder i sin väg att komma vidare mot arbete. Vi jobbar ju väldigt mycket i samarbete med de olika med samordningsförbundet egentligen, Umeåregionen. Och då ingår de här kommunerna och sen ingår ju Västerbottens läns landsting, Arbetsförmedlingen och Försäkringskassan. Och bara kort, så för er som inte vet vad samordningsförbundet är, det är ju de här parterna som kommer in med en pott pengar till samordningsförbundet där man sedan kan jobba med att skapa möjligheter och insatser för personer som idag står utanför arbetsmarknaden. Och då lägger man in 25% var, och för kommunernas del så innebär det ju att Umeå med kranskommuner pytsar in 25% och så gör man en fördelning. Nu är det en kommun som fattas, och från 2019 så är Umeåregionen komplett, för att då är Bjurholm med också i samordningsförbundet. Och syftet med det här, det är ju att vi ska gemensamt gynna nuvarande eller kommande målgrupper, där målsättningen är att vi ska lyfta personer vidare mot arbete, studier eller det vi kan kalla en annan behovsanpassad lösning. För det är dock så att för alla blir det inte arbete eller studier. Men att hitta en så stor hög möjlighet av självständighet som det bara går för varje enskild person. Det här är Ungdomstorget. Och vi, när jag säger Viva Arbetsmarknad, så lägger egentligen vi de allra största resurserna tillsammans med de andra parterna. Därför att det är någonting som vi har gemensamt upptäckt under åren, att ingen klarar sitt uppdrag på egen hand. Arbetsförmedlingen klarar det inte, Försäkringskassan klarar det inte, vi inom kommunen klarar det inte och landstinget klarar det inte heller. Men när vi sätter ihop oss så kan vi göra mer tillsammans. Och på Ungdomstorget så har jag ju den personal som finns hos mig, arbetsmarknadskonsulenter som jobbar egentligen med det praktiska arbetet direkt med deltagare, som vi kallar de som kommer in till oss. Och man blir ju aktualiserad in från de här fyra parterna in till en gemensam beredningsgrupp. Och sen har vi då samordningsteamet där man sitter tillsammans. Jag ska komma lite grann så man får se lite grann vilka kompetenser som finns på de här plattformarna. Och Vuxentorget har ungefär samma typ av struktur med en inberedning gemensam där alla parter sitter tillsammans och sen kommer man till
två olika arbetslag. Vuxentorget har en liten större volym så att man är uppdelad på det sättet. Och jag ska inte gå in jättemycket på, utan det jag tänker att man vet om att det här finns, och jag ska mer beskriva lite grann då vad Viva arbetsmarknad gör och utför i de här vuxen- och ungdomstorget. Och de vi jobbar med, det är egentligen personer där man har bedömt att det behövs ett mer samorganiserat och fördjupat samarbete. Och för många idag så skulle jag vilja säga att det är en stor grupp av dem som idag inte har arbete. Arbetsmarknaden är så extremt god nu att det är som en stor dammsugare som går. Och att det finns vissa grupper där man säger att här har lite svårare och större behov av att få stöd i att ta sig ut. Och det är personer med funktionsnedsättning. Det är att man saknar en grundläggande utbildning. Alltså man kanske saknar delar av grundskolan eller gymnasieutbildning. Och att man är ny i Sverige är också en sån, eller äldre. Ofta kan det vara en kombination av de här olika delarna som man har. Och man kan behöva stöd för att ta sig ut mot arbete och studier. Och Birgitta sa också lite grann här, det finns ju faktiskt väldigt många ute i våra eller på våra arbetsplatser och när vi är ute på vars vi än rör oss, där det faktiskt finns många som har en funktionsnedsättning där det inte finns någon form av, utan det handlar ju hela tiden om en funktionsnedsättning som medför en nedsatt arbetsförmåga just nu eller en bit framåt i tiden. För det finns ju väldigt många som har någon form av funktionsnedsättning, men man jobbar och det är liksom, det fungerar. Så jag tror att det, man får som vara medveten om det, att de som vi jobbar med, där har man kanske då från Försäkringskassan, om man har ersättning därifrån, så har man sagt att ja, men här just nu så finns det inte en arbetsförmåga vad vi ser här och nu, men att det kan finnas framöver om man får rätt stöd. Det här är kompetenser som finns samlade eller delvis samlade, men som sitter fast i den här, om jag säger, använder det uttrycket, i den här strukturen där vi jobbar tillsammans, där vi liksom har bestämt hur vi ska samarbeta. Det är inte bara så att det är några personer som har lyckats hitta av varandra, som det många gånger kan vara. Du och jag har en bra relation, då funkar det så länge vi sitter på de här positionerna. Men om jag byter jobb, då funkar det inte längre. Vi har försökt bygga bort det så mycket som möjligt. Det ska inte, samarbete och samverkan ska inte bygga på personliga relationer, utan att vi ska hitta en struktur där vi finns till för de deltagare som kommer till oss. Och då har vi ju både socialsekreterare med försörjningsstöd. Vi har arbetsmarknadskonsulenter. Jag har bland annat Linda som jobbar som arbetsmarknadskonsulent. Och som också jobbar med serviceassistenter som jag kommer att berätta lite grann mer om. Vi har arbetsförmedlare från Arbetsförmedlingen. Vi har personliga handläggare från Försäkringskassan. Och vi har två arbetsterapeuter och en psykolog från Västerbottens läns landsting, från specialistpsykiatrin. Och sen har vi också kopplat ihop med primärvårdskoordinatorer, en social lots från socialtjänsten och SIUS-konsulenter från Arbetsförmedlingen. Det är på ungdomstorget, sen ser det ungefär liknande ut på vuxentorget. Nej, ja, vi samarbetar, men de finns inte samlokaliserade här. Men det förs en dialog nu med stöd och habilitering som eventuellt kommer att leda till att de också kliver in i det här. Men de är inte där just nu. Men dialog förs. Ja, och vårt gemensamma uppdrag är ju arbetslivsinriktad rehabilitering. Och det handlar ju lite grann om de här delarna. Jag ska inte rada upp alla dem. Men någonstans i mitten här så handlar det om, ja, men kan vi hitta arbetsförmåga? Och hittar vi arbetsförmåga,
då försöker vi matcha ut mot ett arbete inom kommunen eller utom kommunen, att försöka hitta rätt väg. Sen kan aldrig vi garantera att det finns ett jobb just här och då, men att man kan liksom hitta vad man klarar av, kompetenser. Och vi försöker också jobba mycket med att matcha mot utbildning, eftersom vi ser att det är många som saknar just den här grundläggande gymnasieutbildningen. Den del när man kommer då till att få en arbetsmarknadskonsulent, då jobbar vi efter supported-metoden. Och det är väl en av de få metoder som idag man kan säga har någon form av evidens på arbetet. Sen är den kanske inte evidenssäkrad på exakt alla funktionsnedsättningar och så. Men det är den mest kända där man faktiskt kan se att det här har resultat. Och då jobbar vi efter den här femstegsmodellen. Nu blir det mest oftast att vi jobbar med supported training, eftersom att det är många gånger så att först så vet vi inte riktigt omfattning. Har man kanske, ja, klarar jag 25%, klarar jag 50% eller klarar jag 75% eller klarar jag 100%? Och det behöver vi titta på först. Och när man vet sådana förutsättningar, man kanske har klart för sig vilken bransch och vilka kompetenser och förmågor jag har, då kan man gå in mot supported employment. Men vi jobbar efter den metodiken. Sen har ju vi inom arbetsmarknad flera olika delar. Det här är ju den del som är just på det beskrev ungdoms- och vuxentorget. Sen har vi Våga växa som är en gruppverksamhet för ungdomar där man kan börja få struktur på tillvaron, måndag till fredag struktur, varje dag verksamhet. Motivationsarbete och försöka hitta sin väg. Vi har hickekomore som vänder sig till hemmasittande som inte har någon som helst myndighetskontakt, utan kanske sitter hemma och är försörjd av föräldrarna. Och där jobbar vi mycket med att skapa relation, locka ut personerna och sen får de vidare. Mellansteget är ju ett år efter gymnasiesärskolan där man kan få pröva sin arbetsförmåga och se, ska jag gå mot arbetslinjen eller går det mot att söka LSS och daglig verksamhet. Det kommunala aktivitetsansvaret har vi också under arbetsmarknad och extra tjänsterna arbetar. Men det ska inte jag lägga så mycket fokus på. Jag ska beskriva lite kort om serviceassistenter som är nu en satsning som kommunen har gjort på personer med en intellektuell funktionsnedsättning som har gått gymnasiesärskolan. Där kommunen ska gå in och anställa 20 serviceassistenter. Och då jobbar Linda bland annat med det, så att ni kan fråga Linda här efteråt om det blir några ytterligare frågor som inte kommer upp här. Här ska vi då tillsammans med kommunens verksamheter ta fram lämpliga arbetsuppgifter. Och så ska vi anställa på en titel som serviceassistent. Det här är då ett projekt på 3 år, så att vi får se lite. Men vi ska börja nu och ha kommit igång. Och den första är ute på sin plats och kommer förmodligen att bli anställd från 1 januari. Och det är fler som är på gång. Och då samarbetar vi med Lärvux så att det ingår en obligatorisk utbildning på en dag i veckan för de här serviceassistenterna. Och det handlar lite grann om hur får man till det i sitt arbetsliv? För det blir någonting annat som ska till. Man ska klara av matlåda, hur funkar det på fikarum och sådana saker. Så att vi kopplar in Lärvux där tillsammans. Och sen har vi ju ute på Tegelbruksvägen så har vi ju våra träningsplatser där man kan komma och testa av olika förmågor och sen ska man vidare ut för att gå ut på den ordinarie arbetsmarknaden. Så att det här är korta träningsplatser där vi kan se och testa och sen ska vi ut på antingen inom kommunen eller på den privata arbetsmarknaden.
Jag avslutar lite grann med bara, för man kan ju säga, vad händer då? Vad är resultaten? Det här ungdomstorget har ju hållit på sedan 2009. Men det här är lite resultat från 2014 och till och med första halvåret 18. Och där kan man ju se bland annat att om jag skulle visa resultaten från alla de här fyra parterna, deras del av resultatet, så skulle det vara lägre än det här. Men när vi sätter ihop de här delarna så når vi alltid ett mycket högre resultat när vi jobbar i samverkan tillsammans.